Trafikverket har bara de senaste åren hanterat ett antal väderrelaterade händelser som stormen Per, urspårningen i Iggesund, översvämningarna i Åre, snömängder i både Region Skåne och i Nord. Många av oss kommer säkert också ihåg skogsbränderna år 2018. Jag är Malin Lind och jag jobbar med klimatanpassningsfrågor här på Trafikverket som nationell samordnare för klimatanpassning. Vi kan i världen se att vi har mer extremväder men också en långsamtgående förändring av till exempel havsnivåhöjning. För Trafikverket innebär det att anpassa hela Trafikverkets verksamhet från drift och underhåll till investering till beredskap för att uppnå vårt mål om framkomlighet. Så vi behöver därför anpassa vår anläggning till de här nya förutsättningarna. Vi behöver utifrån dessa förutsättningar lägga på ett förändrat klimat. Mer eller mindre vatten, mer eller mindre torka. Hur påverkar det de enskilda anläggningsdelarna? Allt för att vi ska bygga en mer robust anläggning. Trafikverket har till exempel tagit fram klimat- och sårbarhetsanalyser som en hjälp och som ett diskussionsunderlag att använda för att hitta möjliga sårbarheter i systemet och utifrån ras, skred, erosion och översvämning. Så att vi gör rätt åtgärd på rätt plats och i rätt tid. Vi kommer inte att kunna lösa alla brister och behov på samma gång. Vi kommer att behöva prioritera och successivt anpassa infrastrukturen till det förändrade klimatet.